Nu käftar du mycket alltså. Och gode gud vad du käftar. Han klarar sig. Det var det jävligaste. Det är lite stört faktiskt. Han klarar sig igen. Alltså det är inte möjligt. Nu. Ja men Ludvig, vad håller du på med? Alltså... Oh my god alltså. Vad fan är det som händer? Jag kan passiv liksom. Jag kan jobba där. Det är ingen fara. Amen. Det är ingen fara, Levi. Alltså var du någonsin orolig? Det var inte jag nämligen. Han har ju kommit på den där. Jag vet inte riktigt vad han har på. Ja, alltså vilken tur det är alltså. Oh, jävlar i helvete. Alltså Nova. Det dog jävligt snabbt det här alltså. Ja. Tycker du det? Jag vet inte. Vet du vad? Oj, 360 juke, ingen fara. Kommer de följa efter mig här? Tror du de läser mig här? Jag tror inte det. Jag tror fan inte det. Oj då. Nej, jag tror inte det. De läser inte mig. Det är bara så. Nej. Kan inte mentera. Vad köttar. Jo, du, de läste mig. Nej. Ja, nu kommer Jonathan här, vet du. Illidan är död. Nu är det liksom... Sådär. Så vill du ju något, eller? Just det. Kom hit då. Trash-talking Jonathan. Sitter han på stjärnan. Kanske det. Hämtar sin alfadomans med internet. Jag såg ju det på honom, han trodde sig. Och då måste jag sätta ner honom på jorden. Och så är det va? Ja, någon måste göra det. Jag tar inte jag tag i det. Så är ingen annan som tar tag i det. Alltså går ni alltid tillsammans eller är ni ett par? Är ni gifta? Det är fan min stora fråga. Hallå! Ta han! Nej! The sadness. Det där var BS. Ja, det där var BS.